Hej och välkommen discgolfvänner. Tack för individuella SM 2021. Vi börjar med runda 3 från Alvikens discgolfbana i Västervik. Mitt namn är Anders Olofsson. Jag sitter här med Carl-Johan Sandberg. Ja men precis, och vi är igång. Ja. Skönt för oss. Och hur ser det ut efter runda 2? Ja. Topp 4, Linus Karlsson, Jonas Högberg, Jonas Helleblad och Niklas Gredmyr ska vi ju följa. Ja, och med tanke på väderförhållanden så får jag ändå säga att det är relativt imponerande resultat. Jaha, jag vet ingenting om det där. Jag var ju inte där och... Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg om jag ska vara ärlig. Så att, och här har vi de 4 kombatanterna i under runda 3 som vi ska kolla på. Yes. Mm, och här har vi då deras resultat efter 2 spelade rundor. Hyfsat jämnt. Ja, Linus Karlsson är ju inte i superklar ledning. Nej. Både Johannes och allihopa ligger ju i bra slagläge egentligen. Mm. Här har vi hål 1. Det är 72 meter par 3. Ja, här har vi trippelman då. Ja, det har vi. Svänger lätt höger också. Stämmer bra. Mm. Och ja, då är det rätt om vädret. Ser ju inte allt för muntert ut. Nej, och det är Linus som börjar, va? Stämmer bra det. Mm. Oj, vad nära. Ja. Det såg ut att kunna gå i korg. Ja, kändes som han körde en liten ace run på den. Ja. Det här är det Johannes? Ja, stämmer. Måste det vara, ja. Johannes Högberg. Ja, även han ett fint kast. Mm, lite långt. Ja. Ja, en tester på tillbaka. Mm. Och här har vi Jonas Helleblad. Han är ju hemmaspelare. Ja. Sitter och får fin vinkel på disken. Det tycker jag, ja. Ja. Parkerad. Det är det. Jag tänkte säga att det kan inte bli bättre än sådär, men han kan ju göra ett ace också. Så att, men ett riktigt, riktigt bra kast från Jonas i alla fall. Ja. Mm. Här har vi Niklas Gredmyr. Kommer den tillbaka? Ja, går ner lite grann. Den kom inte tillbaka riktigt, tror jag, som han ville då. Nej. Oj, det är klart. Linus Karlsson börjar exemplariskt. Ja. Ja, lite lågt tyvärr. Från Johannes. Där borta ser jag väl att det är Niklas. Yes. Oj, vad fint. Ja, verkligen. Ja, enkel tap in för Jonas. Ja. Mm. Ja, nej, det ser inte ut vara de bästa väderförhållanden att kasta disk i, men det är ju ändå ett SM och då har man inget val. Nej, det är så. Så du var ju där och filmade, du kan ju gärna berätta hur. Ja, du... absolut. Jag kan väl säga att det här var ju en av de där gångerna jag inte alls avundsjuk att jag inte är med och spelar. Nej. Det var inte speciellt roligt att filma, men spela. Hål 2 och 81 meter par 3 ser ju ganska rakt ut. OB i sjön. Ja. Och den sjön, den skymtar man ju till höger där på kartan. Jag tänker till höger så är det ju en mur av träd. Ja, kommer man igenom där då är man... Det är rätt bra gjort. Ja. Eller också har man massiv otur också. Egentligen, ja. Om man inte träffar någonting överhuvudtaget. Ja. Ja. Linus här då.
Ja. Och han... Ja, men det där ser väl ut att kunna stanna... Ja. Det är ju en enkel putt för honom, skulle jag säga. Ja, borde vara. Men som sagt var det ju dåliga väderförhållanden. Och vi vet ju att... regn, vatten, vätska. Ja. Det kan stöka ordentligt. En oturlig kick där för Jonas disk. Ja, definitivt. Såg ju väldigt fint ut där innan kicken. Mm, Niklas här då. Oj. Ja, tidigt trä där. Mm-hmm. Ska se Johannes här då. Jag tror okej ut, va? Ja, tyvärr. Den disken kom inte tillbaka riktigt, utan det tog stopp ganska tidigt. Ja. Mm. Niklas. Oj. Nej, inte längden. Det såg fint ut där ett tag i alla fall. Så att, det var synd. Ja. Lite mer tryck på den disken så hade det ju... Ja. Okej, okay. Nu har vi Johannes. Yes. Du får lägga fram disken där. Mm. En tester. Ja. Ser ut att vara lite förhöjd också, korgen. Ja, det är nog lite hög. Oj, oj, oj. Jag har Jonas där som inte riktigt fick i disken tyvärr. Och det här är Johannes för par. Ja. Nej. Oj. Den stack iväg in i buskarna där. Det är... Ja, det är ju inte riktigt lika långt, men nästan. Mycket krångligt läge också. Ja. Det ser, han ser inte ut att ha riktigt ren väg fram. Nej. Och det här är ju för bogen. Oj. Ja, en turlig kick tillbaks där i alla fall. Ja. Ja. Mm. Birdie nummer två. Yes. För Linus. Jonas i för par. Mm. Även Niklas. Ja. Par. Bra, bra, bra. Och Johannesen. Ja, lite otur där för... Få med sig en dubbelbogey från det här hålet. Det tror jag inte han hade räknat med riktigt. Nej, det tror inte jag heller. Men ja, går det snett så går det ju snett. Det är inte mycket man kan göra åt saker och ting egentligen. Utan att försöka komma tillbaka självklart. Absolut. Hål 3. Långt hål, 280 meter, par 5. Och det här har också OB i sjön. Ja. Ja, ser ut att vara en knixig väg fram. Ja, det är det. Det är ju riktigt skogsbanan, eller stora delar av den här banan. Mm. Ser ut att vara riktigt tajt också. Ja. Alltså det är inte någon direkt bred fairway att prata om heller. Och hamnar man utanför den här då, ja. Mm. Då kan man ju befinna sig i besvärliga lägen. Svärliga lägen också då kanske. Mm. Det finns, om jag minns rätt här, så finns det en liten möjlig väg där till höger där Linus landar. Man kan gå en parallell. Där Linus disk landade. Ja. Mm. Ja, men precis, vi får se. I alla fall Jonas hemmas kastar den. Ja. Oj, men den ligger väl till vänster där på fairway. Japp. Mm. Såg ut att gå riktigt bra, ja. Niklas.
Ja, den kom upp fint. Oj, yes. Vad snyggt det ser ut. Ja, och det där är ju riktigt bra. Mm-hmm. Ska vi se här. Johannes. Ja. Ja. Ska vi se vad han... Om han fixar att komma tillbaka nu då efter... Ja. Hål 2s debacle där. Det är ju inte... Ja. Törnar över lite mycket. Ja. För mycket ut på högersidan. Men han därifrån. Ja, det är ju... Läget är inte jättedåligt i alla fall. Nej, det är det inte. Det är bra. Eller ja, det kunde ha varit värre menar jag såklart. Ja. Nej, det tog på trä där va? Och, ja. Men han hade sån tryck i disken att den ändå gick fram. Kom in vänster lite grann åtminstone. Ja. Ja, se. Åh, vad fint. Se om den kommer. Ja. Oj, oj, oj. Ja, den är ett bra kast. Bra, suveränt kast kan man väl säga. Jo. Mm-hmm. Ja, det styrde han disken. Hur bra som helst, Jonas Helleblad. Ser också fint ut. Åh, oh, vilken otur. Ja. Det var lite tajt emellan träden där. Ja, lite för mycket till vänster. Men annars, ja, så tyckte jag att själva flygvägen såg fin ut ur handen. Ja. Ska se om du har rätt, om det finns något bakom eller vad. Linus väljer bara spela in tillbaks eller? Ja, bara spelar ut den på, på fairway. Jag tror inte, om han hade kommit ytterligare längre ner så finns det en väg som går parallellt där nere. En sån här liten skogsväg som man kanske kunde ha använt sig av, men där han stod inte. Oj då. Ja. Ja, så kan man ju göra så där också. Det kan vara helt fantastiskt. Riktigt kul att se. Ja, Johannes, hans... Det där ser inte helt lätt ut. Nej. Men han kan ju kasta. Det gör han ju helt okej därifrån. Ja. Var det hans tredje kast? Eller ja, det var det. Tappa lite här igen. Jo, det var hans tredje. Mm, det här är hans fjärde. Ja, det fick han ju till det i alla fall. Mm. Ja, du ser ju tajt ut. Ja. Det här kan ju inte vara på fairway riktigt, men det gör han ju jättefint. Ja. Ja, kanske hamna ute till höger där borta. Om fairway alltså. Ja. Men som du säger, det här är ju en riktig skogsbana. Det kan vi ju inte komma ifrån. Nej, verkligen inte. Ja, bra placerat mitt i fairway. Ja, man märker ju att han vet var han är på hålet, så att säga. Ja, han kanske har varit på alla ställen där man inte vill vara också. Såklart. Det är nog inte omöjligt. Nej. Här har vi Linus. Det var hans tredje kast, va? Det är hans fjärde det här. Okej. För han var ju offet och så spelade han ju in disken. Ja, just det. Sen stämmer. Fick han ju till 2 suveräna kast kan vi säga. Ja. 2 meter från korg. Borde vara ett enkelt par för Linus. Mm. Ja, lite där med... Golf är för Niklas. Ja. Vänster, höger och så vänster igen då. Mm. Det är att han inte liksom håller disken på fairway. Det gör ju att man tappar ju lite momentum och blir svårare att ta sig fram till korg. Eller få fram disken till korg rättare sagt. Ja, definitivt. Känslan är att han stördes ganska mycket av det här regnet som var. Mm. Ja, Jonas i alla fall får ju fram disken fint. Yes. Vad är med det här nu? Är det Johannes? Han kämpar vidare.
Ja, verkligen. Ja då. 5-6 meter till vänster om korgen. Ja. Nu har jag tappat många kast Niklas har gjort faktiskt, som jag ska vara ärlig. Så att... Tror att det här är hans sjätte. Alternativt femte. Ja. Nej, vi får se. Ja. Det är många i alla fall. Ja, det är det. Men är det här Johannes sjätte då? För jag... Det är Johannes sjunde. Jaha. Mm-hmm. Den trodde jag skulle sätta faktiskt. Det trodde jag också. Ja. Ja, då var det nog hans sjätte. Jag ber om ursäkt för den. Ja, det är långt. Jag är inte riktigt med heller. Så att, men det ser man ju vad regn kan göra även för etablerade spelare. Ja. För Johannes han är ju inte någon dålig discgolfare. Nej, definitivt inte. Nej. Det var så nära så att det gick väl inte att missa. Nej. Nej. Ja, där valde ju Linus att använda av den här regeln att man får flytta bakåt när det är vatten. Mm. Han ville väl inte bada. Nej, eller vada. Han ville inte bli för blöt om fötterna i alla fall. Nej, precis. För det, han ser ju inte för blöt ut redan. Ja. Ja, hur som helst. Tredje hålet avklarat. Johannes Högberg drog på sig en triple bogey. Men inne på 7 under. Par på Jonas och Linus och tyvärr en bogey på Niklas Gredemyr. Ja. Så att, men det vi fortsätter. Hål 4. 85 meter par 3. OB till höger om markering vid stenur. Och den där sjön, jag har inte riktigt fått grepp om sjön riktigt. Nej, den är, det är min känsla är att den inte riktigt är i spel på flera av de här hålen egentligen. Om du får en dunder griplock då. Ja. Och du får en duktig Anheuser och ni inte vill komma tillbaka på några hundra meter kanske. Nej. Eller ja, på en väldigt lång sträcka i alla fall. Ja, absolut. Hur som helst, Linus börjar. Oh, tyvärr tvärstopp där på rot eller något. Ah, ja. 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 Synd, men ändå putt för honom där. Ja. Mm. Jonas här då. Ser också bra ut. Ja. Vart har vi... Ja, ungefär samma lika avstånd. Ja. Oj. Oh. Den tog... Vilken lite av en griplock måste han ju kanske ha fått. Den stack ju ganska höger på en gång där. Ja, det där kändes griplockvarning. Ja, lite grann i alla fall. Johannes. Mm-hmm. Ja. Ah. Ser inte ut att få någon flyt liksom i kastrytmen. Eller? Nej. Det är liksom alltid något litet knak. Knök. Ja. Ja. Ja, men det är inga... Ja, förhållandena är ju inte de bästa. Ska vi se. Oj, vad fint han får fram disken. Niklas där då. Ska vi... Mm. Det där är en testeputt i alla fall. Ja, det är det. Här har vi... Ja, så illa vart det ju inte för Johannes. Nej. Det här är hans andra. Ja. Ja. Det här är, ja, det var hans tredje, va? Niklas tredje. Ja, det var det. Och. Ja. Jag är tillbaka på birdie-tåget. Linus. Ja. Och Jonas missade den precis. Mm.
tyvärr en bogey här för Niklas. Det här, trots väder, ska det inte vara några svårigheter från det här avståndet. Nej. Det är ju inte direkt någon blåst att prata om. Nej. Nej, det är tur i alla fall. Tycker jag. Jo. Mm. Ja, bra. Johannes. Par i alla fall. Mm. Skönt att komma tillbaka. Han har ju lagt på sig 5 över på de 2 hålen innan. Så att, men det sätter sig säkert mentalt. Absolut. Och det, jag menar, i kombination med det här vädret också. Att det är väl lätt att deppa ner lite grann. Tror det. Skulle jag säga. Mm. Hål 5. 173 meter. Par 4. Ja. Här har vi ingen sjö att tänka på riktigt. Nej. Eller om jag läser OB-reglerna där. Vänster såga. Mm. Ja, eller hålla riktningen här, ser jag. För att... oj. Wow. På tal om riktning. Det tror jag nog den läckte lite grann, den disken. Ja, den där kändes som att den var lite hal. Ja, faktiskt. Så att, ja, lite otur där för Linus då. Bättre riktning från Jonas. Ja, mm. Vi sa att det inte var någon sjö, men ja, det finns en liten tillfällig sjö i alla fall. Ja, en tillfällig sjö. Ja, och på vissa banor är ju det plikt där. Som Hazard eller OB, när den... disk hamnar i vatten. Men jag tror inte det är här, så här. Nej. Nej. I och för sig kanske det är annorlunda när det regnar också. Ja. Oj, vad fint. Ja, den här gör han snyggt. Oj, vad bra från Johannes. Mm. Ja, skönt att se. Ja, viktigt för honom också att det inte blir någon knas. Niklas. Oj, varför inte en törn här upp där. Ja, och får väl över den på torra land också. Mm-hmm. Lite otur att hamna, som det ser ut, bakom det trädet där. Men jag vet, ja, man har ju en fin forehand, Niklas. Ja. Mm. Jag undrar om Linus gick OB där. Ja, det kanske han gjorde. Bara... Linje var precis... i sidan, till vänster om honom. Jag har nog rätt i det. Tänkte inte jag på riktigt. Vad med jag... Och där har vi... Skymtar vi korgen också. Yes. Ja. Fick några bra kickar där. Disken. Det är ju ganska mycket rötter och grejer. Så det är ju lite vågat att skippa dem i det här. Mm. Jag tror inte han riktigt ville kasta så lågt. Nej. Ser också ut att vara lite låg. Oj, vilken... Ja. En decimeter högre så tror ju jag att den disken hade kunnat komma fram jättefint mot korg. Ja. Men om det... Om han, alltså, var hans, är det Linus fjärde nu då? Det skulle kunna vara Linus fjärde, ja. Mm, alltså om den är OB. Mm, ja. Mm. Eller var det inte Linus? Kanske var... Det där var nog Niklas. Niklas. Jag blandar ihop lite. Jag ber om ursäkt för det. Niklas gjorde ett fint kast. Och här har vi Linus och hans fjärde då. Ja. Och han går ju före. Ja. Oj, vad fint. Eller också, jag vet inte. Vad han än gjorde så gjorde han det hur bra som helst. Ja. Ja. Oj, vilket döende lövet stack iväg där. Ja. Mm, fladder, fladder, fladder. Jonas har ju lite speciell puttstil. Mm. Tycker han gör det bra? Ja, absolut. Ja, synd. Mm. Det var Johannes tredje också, så det var ju bördechans där. Ja. Det var synd att han inte fick i disken. Ja, ja, det var roligt att föra honom. Niklas liksom gör det bra. Gör han. Mm-hmm.
Bra från Johannes. Yes. Tappar inga kast där. Nej. Inte. Nej. Ska vi se. Hur Linus som det var. Mm. Ja, du har rätt. Han gick nog, vad heter OB där då. Ja. Eftersom han drog på sig ett extra kast där och fick bogey. Men hur som helst, 16 under. Ja. 5 före Jonas. Definitivt. Och fortfarande 2 under på den här rundan. Ja, helt okej. Hål, eller helt okej, det är jättebra. Hål 6, 107 meter, par 3. Och här har vi OB lite överallt. Ja. Faktiskt. Här gäller det att hålla sig på banan, så att säga. Ja, precis. Och är det Niklas som börjar? Yes. Ja. Efter menar, sin birdie på förra hålet. Ja. Nej, par fick han. Ja, förlåt. Par. Eller fick han birdie? Nej, han fick väl en 3. Och då borde det varit en birdie. Ja, då har du ju rätt. Jag fick en birdie. Ja, det är... ja. Ja. Bra jobbat där. Fan. Oj, oj, oj. Wow. Oj, vad snyggt. Ja. Surfar in den. Mm. Mm. Riktigt bra discgolf trots vädret. Ja. Faktiskt, det går ju inte att komma ifrån. Ja, jag ska väl säga det att alltså, videon gör inte rättvisa till spelarna för hur vädret var. Mm-hmm. Ska vi se vart Johannes disk hamnar i? Ja, en liten bit ut till vänster där. Mm. Ja, vi ser ju här hela tiden nu. Linus gömmer disken under tröjan för att inte blöta ner den kanske i sista momangen. Precis. Han har ju sina rutiner också. Definitivt. Det ser lite kul ut när han försöker slita av sig tröjan. Eller förlåt, hoodien. Ja. Oj, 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 vad den sticker höger. Ja. Och turnar över alldeles för mycket. Den kommer ju inte liksom tillbaks. Bra tryck i den. Definitivt. Oui. Ja! Ja, vad snyggt! En G-slog, det är klart han ska ha den. Ja, det är ju. Mm. Den är både lång och inne i buss från busken. Ja, han lägger ju ut den på en Anheuser också. Ja. Så att den får ju liksom en... blir en högersväng lite grann först innan den drar in i korg. Så att, snyggt. Åh, nej. Det var Johannes där. Ja. Oj, vad synd. Mm. Niklas, var det här som tyvärr träffade svaga sidan då, vänstersidan. Det gör att den skickas tyvärr ut. Yes. Mm. Ja, det är ju lite synd. Jag kan ha fått upp med ytterligare en birdie. Ja. Se Johannes här då. Ja, sitter. Snyggt, det är bra. Ja, en tredjedel av runda 3. Ja. Jonas Linus då var sin birdie. Mm. Yes. Men Johannes, det var hans tredje par i alla fall, så att det inte... Ja. Vi ser om man kan få det att bli bättre, menar jag, sen framöver här. Hål 7, 201 meter, par 4. Ja, och går i en rätt så skarp högervinkel. Ja. Det är nog ganska lång. Ja, en bit fram där så svänger det ju duktigt till höger. Sen hade man ju OB både till vänster och höger också, så att... Ja. Den ville väl... Oj, vad den stack iväg. Ja. Hamnar bakom den där... Det måste ha varit någon sten där. Ja, eller en jordhög eller någonting sånt. En jordhög. En förhöjning. Ja. Han kanske kan kasta över därifrån då. Ja, den är inte jättehög den där. Okej. Det var Jonas som började, va? Ja. Yes. Ska vi se... Nej... kanske bara väljer att lägga ut den där till sweet spot innan själva fairway börjar svänga höger, antar jag. Ja. Mm. Det är trots allt 201 meter, så att... Definitivt. Och här, vi kan se lite grann att det börjar blåsa här också. Mm, det syns uppe bland träden där.
Här går Niklas en forehand, det trodde jag. Oj, oj, vad den törnar han över duktigt. Ja. Och går in i trädet där borta. Ja, det var väl bra att det tog stopp. Undrar om han inte beräknade vinden rätt där. Det känns ju som att han på något sätt fick en tryckte över den på något sätt. Precis. Se Johannes. Hamnar framför den där högen. Ja. Mm. Ja, som ni ser, det både blåser och regnar här. Det syns på kamerorna med jämna mellanrum. Mm. Det var Linus där, va? Ja. Tror det var han i alla fall. Där. Och Jonas landade nog egentligen lite kort om vad han hade tänkt sig. Mm-hmm. Och Johannes, han smyger sig på. Han vill nog kasta lågt, tror jag. Ja. Det ser i alla fall ut som det är på kroppsspråket. Så att... Oj. Ja. Jag tror inte han ville landa bakom nästa där träd. Nej, jag tror jag också han hade velat ha den vika över lite till höger där. Men man kan ju inte riktigt rå över vart disken hamnar heller. Nej. Ja, okay. Lite av en test där för Linus. Var det där hans? Jag vet inte. Jag tappar räkningen där igen. Försöker hålla, men det här var nog Jonas tredje kast i alla fall. Ja. Mm. Mm, pitcha fram disken. Ja. Ja. Innanför cirkeln ser det ut som att disken hamnar i alla fall. Ja. Det var Niklas. Tredje kastet där. Mm. Bra. Ja, men den är ju framme i alla fall. Vid cirkeln. Ja. Så att, Kom igen nu då. Nej. Lite hög. Ja. Och, ja. Kanske var tur att den tog i grenen där. För annars hade disken kunnat gått längre. Jo. Mm. Det var Linus tredje kast. Ja. Mm. Nej. Ha, det var för par det där. Ja. Var det. Mm. Nej, synd. Men det är ju förståeligt att det är svårkastat. Ja, det är verkligen... En utmaning. Det är verkligen en utmaning det här. Och när man ser det så här i efterhand så tycker man att det ser ju inte så farligt ut. Men det var... Fruktansvärt antar jag. Ja, det var en sån där gånger när man var ute och det verkligen inte är roligt. Nej. Det var väl lite känslan att inte spelarna också var där. Mm. Niklas tog på sig en trippelbogey. Det är måste han ha gått OB. Ja, måste jag missa i alla fall. Ja, då måste han ha gått OB. Mm, synd för honom då. Och ja, det är bara bita ihop och gå vidare. Jo. Hål 8, 86 meter, par 3. Yes. Mm. Det här är ett lite spännande hål, för det är rätt tajt i början, om jag minns det här rätt. Oj, ja, det är det. Ganska tajt. Oj, vad tajt. Och det är säkerligen en 20-30 meter, 20 i alla fall, fram. Här har vi då hemmaspelaren som visar vilken väg man bör ta. Vägen, helt enkelt. Det kan vi ju säga. Gick till och med
förbi korg någon meter. Ja. Jaha. Det är ju liksom, man tänker på sidorna här, så är det, tar man i något av de här träden, vakterna i början, så ligger man inte bra till. Det är... oj, nej, då kan man ju bli utskickad i spenaten ordentligt. Ja. Och Linus gör sådär. Han visar att kan du göra så gör du lite bättre. Ja. Ja, det är jättebra spelat. Johannes då? Du menar sådär? Ja. Mm. Ja, jag förstår Johannes frustration. Ja. Det där är ju inte roligt. Nej, och när det liksom ingenting riktigt funkar heller. Nej, så men precis. Bara spär det ju bara på. Mm. Oh, där. Oj, det där är inte ett roligt ställe. Det var någon i publiken där som sa det. Jag vet att det finns vägar ut. Jag har kastat upp allihopa. Men Niklas försöker sig på en roller. Ja, snyggt. Det var inte oävet. Det där var jättebra. Mm. Superbra spel från Niklas. Ja. Får Johannes visa vighet. Kör en roller. Ja. Vi se. Det är på vad du säger att det är helt okej. Mm-hmm. Godkänd. Det tycker jag. Ja, men det är scramble-spel av bra klass. Ja. Men där tror jag inte Niklas är någon nöjd med. Faktiskt. Lite låg. Det kändes som han liksom fick för mycket framvikt på något sätt när han skulle trycka av den där. Det ser ut som att grenarna hänger ner lite grann. Det gör de, så att det här är ju... Ja, bra försök. Vilken, ett riktigt sniper, sniper-shot där. Ja. Det var ingen pardon där inte. Nej. Nej, det är ju distinkta puttar från Jonas sida, trots att det fladdrar iväg. Ja. Ja, bara städa av det här då och gå vidare. Ja. Ja. Ja, Jonas och Linus fortsätter birdies. 8 spelade hål och Linus har gjort birdie på varannan. Men bra, Niklas och Johannes drar på sig varsin bogey tyvärr. Ja. Mm. Hål 995 meter par 4. Och här har vi inte några OB att tänka på, men det är hazard där och det gör ju att landar man där så är det plikt. Ja, och det här är, ja, vissa tror jag här kör en hazard för att, av taktik. Jaha, du menar att det kan vara bästa vägen? Det är en känsla jag hade när jag stod där och filmade. Mm. Så kan jag inte säga att det faktiskt är så, men det kan vara av någon annan anledning. Men oj. Vissa kändes som de är liksom... Det är här sa det i alla fall. Ja, det är det. Mm. Ja, kanske blir en bättre väg fram om man... Ja, du får en rakare väg där. Okay. In till den här ön. Och är man, vet man med sig att man går till ön på andra så kanske man kan ta hazarden där. För att det är svårt att ta, skulle jag säga, om man lägger upp sig på fairway och ta... Oj. Aj, aj, aj. Det där var inte kul. Ja, aj. Synd. Men det ser inte ut att vara helt superöppet där framme. Där Linus Tis stod där uppe till höger. Nej, det är det inte. Så det såg ju faktiskt ut som Linus ville att disken skulle gå in där på högersidan. Ja. Ja. Det är som sagt, jag ska inte säga att det är 100% att det är så att de gör det med flit. Men det är lite känslan att vissa valde att man gör så. Mm. Eller att det i alla fall var ett alternativ man hade i beräkning. Åh, bra där från Niklas. Ja, oj, vilken skip. Men där ute kan det ju inte vara kul att ligga. Det är, han har ju en rätt så duktig buske här framför sig i, det, i spelriktningen liksom. Mm.
Och det är väl lite grann det där som jag tror då att de som då skulle välja Hazard kan komma undan att riskera. Ja, möjligt. Intressant att se i alla fall. Ja. Hur vissa spelare tacklar det hela. Linus här då. Oj, oj, oj. Ja. Ja, nu är den ju suveränt bra. Jag kommer fram en bra bit på fairway. Då ska jag se Johannes då. Ja, det där är inget dåligt kast. Nej, jättebra. Ja, där borta har vi ön. Mm. Ja. Mm. Ja, här sa det alltså Jonas. Men det betyder ju att han kastar ifrån diskens position. Ja. Mm. Och han kommer ju inte fram. Nej, så där tror jag att han... Här väljer han att spela tillbaka. Så jag tror inte Jonas... Där var den, var det inte rätt kastet. Ligger han inte på fel sida? Nu gick han väl tillbaka. Kanske han gjorde det. Jag missade väl det. Nej, ja, jag missade väl det i sådana fall. Ja, här. Men där gick Niklas på Hazarden. Mm. Ja, det är lite rock'n'roll-spel kan man väl säga över det hela, tycker jag. Ja, och som jag sa förut, att det började blåsa. Här börjar vi se att... Bra placering där från Linus. Det kan vara 4-5 meter kvart korg. Någonting sånt. Mm-hmm. Åh, vilken otur. Disken tar i träd och gör att den får en redirect helt enkelt till vänster. Ja. Mm, precis utanför ön. Yes. Ja. Det var rätt. Han valde att spela tillbaka in på rätt fairway. Mm. Mm. Ser Niklas här då? Oj, fint. Ja, jättefint inspel från Niklas. Ja, lite lågt. Det är som att han inte tror på sig själv riktigt. Ja. Det är liksom inte det här trycket i putten. Nej, absolut. Det syns att han börjar ta på självförtroendet ordentligt. Mm. Oj. Fast inte för Linus då. Nej. Vem behöver kedjor? Ja. Nej, vilken otur. Ja. Och den gick ju så fint tungt in i kedjorna. Mm. Men kanske inte riktigt hårt nog i och med att han fick en... Eller att kedjorna skickade ut disken, en spit-out. Ja. Ja. Det där kan delvis också, kanske också ha med att hans wobblade disk att göra. Att han får någon... Ja, möjligt. Ja, 9 spelade hål. Johannes Högberg har slutat med en dubbelbogey, nu nere på 3 under. Jonas Sellblad också dubbelbogey, 11 under. Linus par 18 under. Och Niklas Gredemyr, bogey, 4 under. Yes. Men jag tycker ändå, tack vare, i och med förhållanden och grejer som de har skött, det är helt okej. Okay. Det tycker jag också, det är... Vi ser fram emot back 9 på runda 3. Mitt namn är Anders Olofsson. Mitt namn är Carl-Johan Sandberg. Och vi hörs då. Hej, hej. Hej.